Jag är ledsen, jag har inte tillräckligt med tid och kritor för att förklara för dig varför vi måste gå in och skydda barnen mer än någonsin nu. Och goda nyheter idag. Och jag älskar att återkomma med goda nyheter och framsteg på saker som vi har jobbat så hårt på. Så jag tänker bara djupdyka rakt ner i det. Igår kändes det så himla bra för jag fick äran att presentera framsteg på någonting vi har jobbat hårt på tillsammans. Jag gjorde en tweet, jag skrev på både Facebook och Instagram och meddelade att vi har åstadkommit 2 stora förändringar. Om du inte har sett det så ska jag snabbt gå igenom vad det är vi har åstadkommit. Fantastiska människor! Ni är så jäkla bra. All right, 2 stora förändringar har vi åstadkommit. Den första, vi jagade rätt på Skolverket för att prata om den här läroplanen. Och för er som följer den här kanalen regelbundet så vet jag att jag har gjort ungefär 3 videor i ämnet. Och granskat dem. Jag har källor på precis allting i respektive video. Men det kommer också här nedan. Så efter att vi jagade rätt på Skolverket pressade de på svar och många har hört av sig till dem. Och vi har frågat dem om kopplingarna till WHO och de har förnekat och förnekar fortfarande. Men ändå tog de bort länken som länkar precis till den läroplanen från WHO, den matrisen som de ville inte att vi skulle se den helt enkelt, men den är länkad dit. Och ja, de kopplingarna kan du se i respektive video. Jag har lagt jättemånga timmar på att sätta ihop dessa videor och dessa källor så att du förstår exakt hur allting hänger ihop. I vilket fall Skolverket ändrade sin länk. Det var några veckor sedan tror jag, men det är en stor förändring som vi har åstadkommit. Den pekar inte längre på rätt dokument, så nu när man delar den så verkar man knäpp. Men den länkar fortfarande till en samling med dokument till WHO, så de kan inte förneka det i alla fall. Nummer 2. RFSU. Du som har följt med mig på någon sociala medier alls så vet du att jag har gett mig på RFSU. Jag har gett mig på RFSU i hur länge som helst för att det de gör är helt galet. Men det som var mest galet var den här boken. Det är faktiskt inte mest galet. Det finns tyvärr ännu galnare saker, men en av de värsta är den här boken Snippor och snoppar. Det är många föräldrar som inte alls vill att deras förskolebarn skulle ta del av något sånt här. Så vi hörde av oss till dem. Jag har inte fått något svar på varken mejl eller telefon. De svarade i telefon, hänvisade till mejl. De ville inte svara på frågor. De ville inte svara på individuella frågor på telefon. Så de hänvisade mig till mejlen. Och när de väl hade skickat mig till mejlen kunde de ju alltså ignorera mig. Vilket de gjorde med alla andra också som hörde av sig. Efter vårt tryck på RFSU så tog de ner den här boken. Och länken är borta. Men som jag skriver här, internet glömmer inte, Wayback Machine finns alltid och länken, det finns en helt annan länk till den boken så att ingen kan missa vad det är som finns och har funnits och som de försöker få in i våra förskolor. Jag skrev i princip och tackade alla som har varit involverade i dessa 2 grejer. Alla människor, alla föräldrar, alla som inte är föräldrar också som bryr sig om vad våra barn utsätts för och vilket sorts samhälle vi vill leva i. Tack så hemskt mycket. Utan det här trycket från alla människor hade vi inte kunnat göra detta. Jag kan inte göra det själv. Jag kan bara ta fram research. Jag kan ta fram informationen. Men jag kan inte skapa denna förändring själv. Det är ni som har skapat det här. Det gör mig så otroligt lycklig. Det här är de grundlänkarna som går till mina texter som jag har skrivit om detta. Där inne finns ännu fler länkar och källor till allting jag säger. I respektive video finns det länkar och källor till just det som jag pratar om i den videon. Så det är hundratals timmar research i detta.
varje länk har en massa andra länkar och det är för att jag har verkligen velat ta fram så att det här syns. De gör såna här saker i det dolda fast ändå inte, alltså de gör med det öppet. Därför att folk har inte tid att sitta och glo in i vad RFSU gör i sitt dagliga arbete. De har inte tid att sitta på förskolan och kolla igenom förskolans böcker eller fråga om vad förskolan pratar om idag och så vidare och så vidare. Så att ta del av de här sakerna, bilda dig en egen uppfattning, leta vidare själv och så vidare. Precis som jag alltid säger. Du ska känna dig bekväm i den information som du har. Jag kan bara presentera det som jag hittar och gräver fram och sammanställa detta. Men jag kan inte bestämma åt dig och det vill jag absolut inte göra. Jag vill att du ska bilda dig en egen uppfattning, tycka själv och därifrån handla. Så med det sagt så har vi en inte ny grej, men bara för att visa lite mer vad det är för krafter vi slåss mot. VD på Planned Parenthood är positiv till porr för småbarn. Jag har pratat om Planned Parenthood tidigare också och deras kopplingar till RFSU och RFSL och dessa organisationer och många av deras väldigt suspekta aktiviteter. De hänger samman, alla de här hänger samman. Bill Taverner, han tycker tydligen att det är helt fine med porr till småbarn. Var känner vi igen det här från? Kan det vara en viss läroplan som jag har pratat om tidigare, som vi alla har reagerat på? Det står att inflytelserika Planned Parenthood of America och dess underavdelning Center for Sex Education, CSE. Lägg detta på minnet för att det här dyker upp då och då nu, CSE. Deras vd har i ett flertal olika intervjuer förespråkat sexualundervisning för barn redan då de är i förskoleåldern. Det är precis det här vi pratar om hela tiden. Han har även yttrat att användbar kunskap om porr kan främja barns utveckling. Berätta gärna hur porr för förskolebarn främjar deras utveckling. Vilken typ av utveckling och för vem? För pedofiler? Ja, det är nog bra för pedofiler. Det är därför vi slåss mot det här. Planned Parenthood Director claims kids are sexual beings from birth while promoting useful porn literacy. Har du kopplat ihop the dots ännu? Det här är exakt vad de slåss för i WHOs läroplan. Som de förresten har dolt länken till nu. 2 september 2022 skrevs denna artikel. Vi ska inte titta på videon här, men du kan gå in och se denna. Det är samma påstående som alltid, att barn föds med en sexualitet, små barn är sexuella varelser och så vidare. Och som du ser här, det är inte någonting nytt de håller på med, utan de har hållit på med det här väldigt länge. Det är bara att det har jobbats in en tolerans i vårt samhälle idag så att nu kan de prata mer öppet om det. Så de pushar folk till att bli mer och mer öppna för alla de här sakerna. Det är transgender, sen är det transgender för barn och sen är det Pride. Sen ska barn få vara med i Pride och titta på män i läderkalsonger och gagballs mitt på gatan och massa sådana här. Sen så tar man det in på förskolorna genom att ta in viss typ av språk som man ska säga hen, man ska göra det ena och det andra och sen bit för bit. Dessa små saker för sig verkar inte så farligt. Det är därför så många föräldrar accepterar de här sakerna, för att när det händer en sån liten grej som men nu ska vi säga hen för att respektera alla. Det i sig verkar ganska harmlöst. Men sen så kommer man till att man ska säga hen även om man vet om det är en flicka eller en pojke. Sen så får man inte säga flicka och pojke. Sen ska man bara säga hen. Och sen så eskalerar det, går bit för bit. Och för att människor har accepterat de här små munsbitarna och gömmer det bakom ord som respekt och värdegrund och inklusivitet, så befinner vi oss här nu där vi pratar om porr i förskolorna.
när man inte sätter stopp från början och har förmåga att se den stora bilden och se vad är det här ska leda till egentligen. Så plötsligt är vi där och det går inte att backa. Katastrof, visst. 2015 så sa han detta. We have in our society an assumption of asexuality of people with intellectual disabilities. It's a myth that's perpetuated and really we are all sexual beings from birth until death. Det är precis vad som står i matrisen på WHO. Så när jag säger en agenda och nya människor kommer in här och tänker nu har hon tappat det helt, jävla konspirationsteoretiker och foliehatt och dittan och datten. Du säger bara så för att du inte ser det jag ser. Du har inte lagt de hundratals timmarna som jag har på att se detta och se mönstret och se hur alla dessa organisationer hänger samman kring samma agenda. Men därför bjuder jag in dig att ta del av alla mina källor och allt mitt arbete som jag har sammanställt under flera månaders tid. Jag tror till och med, när började jag gräva i den här skiten? Det var nog över ett år sedan till och med. Varsågod och ta del av det. Ingenting är dolt. Allting finns där. Det är bara att jag har gjort det enkelt. Sammanställt allting så att du vet var du ska leta någonstans och du slipper leta så länge som jag har gjort. Around the year of 2012, Taverner said children of certain age should be taught about pornography in sex education, a position he has maintained up until last February 2021. Han sa att en viss mängd erotik är hjälpsam för barn. Och att unga människor har en längtan efter att få veta vissa saker. Ursäkta mig, men förskolebarn har ingen längtan efter någonting av detta. Absolut inte. Men det här går djupare. Det finns inte bland mina länkar ännu, men jag håller på att jobba på en mycket större video om grunden till allt där. Hur hela den här grejen uppstod från första början. Och det är extremt äcklig läsning. Det är alltså, det finns inga andra ord, det är fruktansvärt vidrigt och alla kommer inte kunna se det materialet när jag har gjort den videon. Och jag hoppas verkligen att jag hinner göra den innan jag föder barn, när det nu blir 2 veckor. Det kan hända när som helst, nu är vecka 37. Så jag jobbar hårt på den videon och jag hoppas att jag hinner släppa den. Men där ser man grunden till allt det här som jag pratar om. Det här med porr i förskolorna, sexualiseringsagenda, RFSU, Planned Parenthood, alla de här sakerna har en och samma rot. Och det är den jag ska presentera. Okej, vi går vidare. Jag vill ta fram en riktigt trevlig nyhet. Det här gör att jag överväger att ta min familj och flytta hela vägen bort till Florida. Låt mig presentera DeSantis, Floridas guvernör. Han tänker se till att från och med 1 oktober så ska någon som har förgripit sig på ett barn under 12 dödas. Alltså det enda rätta för sådana människor. De ska inte leva. Det är väldigt enkelt. Det här skrevs 2 maj 2023. Han signade ett lagförslag där våldtäktsmän, någon som har förgripit sig på ett barn under 12, har begått ett så grovt brott att de ska få döden som straff. Hör du, alltså jag hör änglar i mina öron när jag läser det här. Det här är ljuvligt. Det här är det enda sätt, alltså jag i och för sig. Nu finns det en del andra metoder jag hade använt också som jag inte kan säga högt i en video på YouTube. Men ni som känner mig, ni vet precis vad jag skulle säga här. Lite värre än döden. Mycket värre än döden. Men döden får duga. We think that in the worst of the worst cases, the only appropriate punishment is the ultimate punishment. And so this bill sets up a procedure to be able to challenge that precedent.
DeSantis said at a Monday news conference in Titusville, Florida, speaking behind a podium with a sign that said "Law and Order". Så medan vi i Sverige släpper och ger straffrabatt till barnvåldtäktsmän och inte ens haffar dem när de kontaktar barn för att våldta dem, så finns det ställen i världen där man gör det på rätt sätt. Det enda rätta sättet. Så, just saying. Om du inte förstår att detta är det enda sättet att gå. Jag är ledsen, jag har inte tillräckligt med tid och kritor för att förklara för dig varför vi måste gå in och skydda barnen mer än någonsin nu. Och medan vissa länder gör stora framsteg så händer det här också samtidigt. Insekter i barnmat. Nu ger de sig på barn för att smaka på insekter och sakta men säkert införa detta i skolorna. I Schweiz vill företag få fler att provsmaka en ny typ av kost. Det är inte en kost. Det är giftigt. De låter skolbarnen lära sig mer om hur gräshoppor och maskar smakar. Hade någon gett insekter till mitt barn i skolan? Ännu en sak jag inte kan säga, men den byggnaden hade inte stått kvar. Choklad och ost, det är vad vi förknippar Schweiz med. Nu ska vi se. Jag vill alltid visa eller komma fram till när det här skrevs. 3 maj 2023. Nu vill företag i landet få skolbarn att äta mer av någonting annat, nämligen mjölmaskar, gräshoppor och syrsor. Först i Europa med att tillåta insekter. 2017 blev Schweiz det första landet i Europa att tillåta företag att sälja insekter som föda till människor. Men ännu har det inte slagit igenom. Jag håller inte med. När det har kommit så här långt att man tar in det, att företag har fått tillåtelse att ta in det till skolorna för att små barn ska smaka på detta och äta insekter, då har det gått alldeles för långt redan. Det finns ett annat hinder som står i vägen, nämligen att många anser det motbjudande och äckligt att äta dem. No shit! Därför har företagen riktat in sig på en målgrupp vars matpreferenser och smaklökar ännu inte är fullt utvecklade. Barn. Vad är det mer som inte är utvecklat med barn? De kan inte säga nej till saker därför att de är nyfikna och kan bli övertalade till precis vad som helst. Det är exakt det här problemet vi har med allting annat som jag har pratat om hittills. Swiss Insects, en sammanslutning av företag som säljer insekter för mänsklig konsumtion, har personal som åker runt i skolor och låter skolbarnen provsmaka. De är unga, mer öppna för nya saker. Alltså lätt att påverka. Förr eller senare kommer de att inkludera insekter i sin diet. Se. Har det inte slagit igenom? De har redan bestämt att det är så här. Det är en miljövänlig kost, säger de, minsann. Insekter är en miljövänlig protein- och vitaminkälla. Utsläppen från produktionen av jada. Klimattjafs, klimatångest till världen. Forskare har godkänt insekter som mänsklig föda och menar att dessa är säkra att äta förutsatt att de föds upp i kontrollerade miljöer. 2021 godkände EU 4 typer av insekter. Det här har jag gjort en video om också. Jag har visat officiella dokument på de här godkända mjölmaskarna från Livsmedelsverket, tror jag det var. Ja, alltså jag skulle inte ha något emot ifall det fanns dödsstraff på människor som kommer in i förskolor och pratar om porr eller ger dem insekter till att smaka. Så, go ahead. Jag är så här, at this point, jag har kommit till en viss punkt där jag bara, vet du vad? Så fort någon går in genom dörren till en förskola för att försöka påverka barn till någonting som är det minsta dåligt, det borde vänta en grupp med människor med vapen utanför och bara fire away. Agendorna eskalerar.
De här människorna som pushar för dessa olika agendor, de trycker på. De är fler och fler och det är tydligare, det blir hårdare. Så just nu känner jag att, vet du vad? Better safe than sorry. Det här är visserligen Schweiz. Det är inte så långt härifrån. Jag har inte researchat mer om det här med insekter för skolbarn i Sverige. Jag vet inte ifall det är någonting som pågår, att det ska komma någon där de får provsmaka detta. Men jag kan ju säga att det här är det första jag kollar upp i min närhet. Och det är kanske någonting som du borde göra också ifall du har barn i skolan. För att ta reda på om det finns några planer på att ta in någon som ska komma dit för att de ska få provsmaka insekter. Det är nolltolerans på dessa saker. Nolltolerans på experiment på våra barn. Oavsett om det är med sexualiseringsagendan eller insekter eller någon annan form av helt efterblivna idéer. Nolltolerans. Vi måste sätta ner foten och vi måste göra det riktigt. Vi måste göra det totalt, fullkomligt. Nu är det slut på diskussioner, det är slut på daltande. För de har lagt in nästa växel. Vi gör det också. Det är bara att nu står vi redo allihop. Vi säger nej till allting. Säger nej till allt. Allt ska gå genom oss föräldrar. Vem vet hur länge de har påverkat barn i skolorna med Gud vet vad som vi aldrig ens får reda på. Och varför får vi inte reda på det? Vi har inte tid. Så den tiden som vi skulle ha tagit till att gå hem efter jobbet och kolla på Netflix och slappna av och göra grejer. Den tiden måste vi lägga på våra barn. Den tiden finns inte. Den har egentligen aldrig funnits. Vi måste lägga den tiden på våra barn. Vi måste lägga den tiden på att kolla allting runt omkring oss. För att det finns krafter där ute som vill ha dina barns hjärnor och kroppar. Och vi ska inte tillåta dem att få det. Jag vill gå tillbaka till att fira dessa 2 stora framsteg som vi har gjort. Där Skolverket har fegat ur och tagit bort länken. Och där RFSU har fegat ur och tagit bort länken. Det faktum att de inte svarar på föräldrars mejl utan att de bara gå ut med något luddigt pressmeddelande och sen ta bort sina länkar. Det berättar allt. Så ni som är arga på att de fegar ur och bara tar bort det här, var inte det. Sättet man reagerar på visar allting. Så det är en bra sak att de reagerar så här fegt. De kommer att behöva adressera detta på ett annat sätt. För att bara för att de har tagit bort länkarna betyder inte att vi slutar. Utan vi trycker på ännu mer. Ännu mer trycker vi på. Jag vill tacka ännu en gång. Tack så hemskt mycket för att ni har gjort det här möjligt. Jag är bara en liten skit i rymden som försöker få fram information som vissa kanske inte har sett ännu. Men utan er hade jag inte kunnat skapa det. Jag hade inte kunnat skapa den här förändringen utan er. Jag hade inte kunnat få folk att se det i så stor utsträckning utan er. Jag hade inte kunnat få Skolverket och RFSU att fega ur och dra tillbaka sitt skit från barnen utan er. Det är ni som har skapat det här. Tack så hemskt mycket. Och riktigt bra jobbat. Det visar vilken fantastisk makt vi har som människor, som föräldrar. Och allting som vi anser är fel ska vi göra detta med. Det som inte vi vill ha kring våra barn och i vårt samhälle ska vi radera. Och vi ska komma in med egna nya lösningar. Så hur vill vi ha våra förskolor istället? Hur vill vi att våra skolor ska fungera istället? Jag hade velat se mental träning i skolorna. Jag skulle vilja att barn mediterar i skolorna. Jag skulle vilja att barn lär sig förstå sina känslor i skolorna. Att lära sig förstå sig själv, känna vad man själv känner, lära sig förstå sina känslor. Vi har bara så mycket tid och kapacitet att påverka våra barn efter hela den tiden som de är i skolorna. Det är också någonting som vi behöver förändra. Varför har vi skoltvång i Sverige? Nu säger någon, det kallas faktiskt skolplikt. Det är ett tvång. Om mitt barn inte går i skolan vid en viss ålder till en viss ålder, vem kommer då? Då kommer Sveriges kidnappningsförbund och säger, vi äger dina barn. Du är inte bra för ditt barn så nu ska vi ta ditt barn och stoppa det där borta där det barnet ska utsättas för det som vi vill. Det är också en grej som jag jobbar på just nu.
tvångsomhändertagande av barn. Det är mycket att packa upp, så det kommer dröja lite. Men just nu pratar jag med organisationer och offer och föräldrar som har råkat ut för de här sakerna. Så det är definitivt någonting som jag jobbar på i bakgrunden. Alla källor finns nedan i min video. Tack så hemskt mycket för att du tittade. Ta del av alla källor och länkar. Läs in dig på det. Om du gillar min video och alla andra videor, gilla gärna videon och prenumerera. Det hjälper mig supermycket. Speciellt med dessa saker. När vi når ut till människor kan vi påverka tillsammans. Så det hjälper mig jättemycket. För dig som vill hjälpa på andra sätt så finns det också länkar nedan. Min bok är ute. Det finns tröjor att köpa. Det är sådana saker jag tycker är kul. Att skapa grejer som ger människor någon form av nytta och glädje. Tack så hemskt mycket. Riktigt bra jobbat och nu kör vi vidare. Hej då!